Nu är jag hemma hos Edvard Blom i Stockholm. Förlåt, nu blev det här pilla nästan. Det är lugnt, vi tar om det. Ingen liten glipa här, va? Ibland blir det när man sladdundrar upp så att man ser magen. Hej och välkomna till Halloj kylskåpet. Mitt namn är Sofia Dalén och i denna tredje säsong av Sveriges näst bästa YouTube-serie har jag handplockat 5 otroliga personer som jag vill lära känna lite bättre. Med kylskåpet som utgångspunkt. Kylskåpet, hemmets hjärta. Jag är både glad och stolt över att det nu blivit min tur att säga halloj kylskåpet. Jag står hemma hos Edvard Blom. Ja. I ett underbart hus från 1923, eller hur? Ja. Det stod här utanför på dörren, eller på huset. Det kändes väldigt fint. Det stämmer bra. Du gillar gamla grejer. Jag älskar gamla grejer. Och lyckligtvis har de inte gjort om någonting här heller. Så det är grundplanlösning, originalskåp och... Alltså det känns ju mer i din karaktär att bo här än att bo i en sån betonglåda i ett nybyggt område. Det hade inte passat. Nej, det är inte riktigt min sak. Du är ju en matkonnässör och dryckeskonnässör och allting. Ja, jag jobbar med mat och dryck och historia i olika kombinationer kan man säga. Underbart. Och jag är ju... här för att umgås med dig, men också för att få titta in i ditt kylskåp. Ja. Men du har inte bara ett. Nej, jag har 2 kylskåp. Och dessutom har jag ett stort kallskafferi också. Jaha, det... så här potatiskällare. Ja. Från Astrid Lindgrens tid. Ni kan få som bonus att titta in i den på slutet. Tack, Edvard. Gärna. Var är första kylskåpet då? Ja, här har vi huvudkylskåpet kan man säga. Lite litet för jag tänkte Edvard Bloms kylskåp. Ja. För jag har sett tv-program med dig tidigare. Det dignar ju av grejer. Så. Precis, det var jag nog från när vi var både i stan. Ja, det dignar inte längre. Här har vi då mitt kylskåp. Det tycker jag väldigt mycket om. Det kanske man du smekte lite så. Vad ser du till att alltid ha hemma? Alltså om krisen kommer. Anchovis. Anchovis måste man alltid ha hemma. Då kan man göra en gubbröra och man kan göra en Jansson. Och då är man hemma. Gillar dina barn anchovis? Nej. Så man får väl ha någonting till barnen också, om jag ska vara ärlig. Men alla andra älskar det, alla vuxna älskar det. Okay. Särskilt med en snaps och en öl till. Bacon också gillar Bacon måste man absolut ha. Det är ju standard. Det är också sånt där som behövs för att krydda saker. Och har man bara bacon, då kan man i princip göra en soppa. Man har en lök, man har lite gamla rester, man har bacon och en skvätt grädde. Då gör man liksom en soppa och så rostar man bacon och har över. Kanske någon ostkant man river ner. I många, många år stekte jag bacon i ankflott, som är otroligt mycket bättre än smör eller olja. Men med tiden märkte jag talg. Det är det allra bästa för bacon. Det blir så otroligt knaprigt. För de är lika torra som en chips eller något sånt där. Då är det typ nyttigt nästan. Ja, det är klart det är nyttigt. Ja! Får vi titta in här? Får ni absolut göra, absolut. Vad kallar du? Jordkällare? Inte jordkällare. Här alltså, har man då lite mer sådana här saker. Här behöver man inte gå hungrig. Specerier och konserver och det där har vi små läckerheter. Jo, det kan man ju säga. Snacks med torkade guppisar. Det, har man ett akvarium hemma kan man också göra det själv. Man måste fiska upp guppor. Nej, nej. Nej, det är bättre att köpa snacks kanske. Med torkade guppis i. Den gick ju ut här då, 2015. Guppis med mjölk istället för flingor. Ska vi gå till den andra kylen? Ja, det kan vi göra. Ja. Det här är huvudsakligen frukost, men vi har även all ost och vi har även frukt. Vad är din standardfrukost som du alltid vill ha? Nu äter jag ganska ofta vanlig yoghurt. Jag äter turkisk yoghurt. Det här är en ägglikörpudding som står här. Ibland kan det hamna efterrätter här också. Nej. Sa han ägglikörpudding. Vänta, vad är nu det där? Ja, till påsk gör jag alltid ägglikör. Då vispar man ihop äggulor och rom. Mm. Och då är det faktiskt sötningsmedel. Du gillar sprit i mat. Också. Mycket sprit i maten. Kommer den ätas upp? Ja, det kommer ätas upp. Alltså jag känner hemma hos mig blir grejerna så gamla, jag hinner liksom inte. Okej, jag slänger aldrig mat. Jag sparar till och med en matsked liksom av allting. Och så kokar jag blandgrytor, blandlådor, olika rätter, jättebra soppor. Jättebra hållbarhetstips faktiskt. Jag är väldigt, väldigt noga med det att inte slänga mat. Jag har vuxit upp med att
Är du sån här som sparar i matlådor och sånt? Nej, men det här är faktiskt glass. I kylskåpet, Edvard Blom. Ja, jag har minus, jag är ända nere på, vad är det, minus 22 grader eller något 22 sånt. 22 grader? Ja, det är lite för kallt. Men varför glass har du måste, så? Så det måste stå en halvtimme i kylen innan man liksom lägger upp den. Så den blir så här härligt mjuk och lagom. Vad tycker du om vanillas? Jag tycker egentligen vanilj är ett väldigt intressant smakämne. Det är ju liksom lustigt hur det här är en orkidé som jäser kan ge den här speciella smaken. Är det så det går till? Ja, det är en jäst orkidé. Det har jag aldrig fattat. Jag tänkte bara att men, det var från ett land. Ser du, jag ser orkidén. Jag ser. Vad har du andra för favoritsmaker? Ja, jag var redan inne på det. Alla sorters spritglass tycker jag. Ja, där kom det. Hundglass, rövinsglass och whiskyglass. Roséglass. Du gillar väl grädde? Ja, jag gillar grädde. Vi får alltid faktiskt provsmakning av Sia varje år. Ett litet paket med lite snutt. Så då sitter vi och så har vi provsmakning med barnen och protokoll, hela familjen. Nej, kanske en inbjuden gäst och så fyller man i vad man tycker och poäng om de olika. Säg till om vi vill adoptera någon. Ska inte jag åka dit? Jag tar reda på lite om Sia. Men också det här med lite vanilj. Vad smakar vaniljglass utan vanilj? Och så kommer jag tillbaka och berättar. Det är också kul, absolut. Och så syns vi snart igen. Det gör kom vi. Tillbaka. Ha det så bra. Hej då. Hej då. Hälsa Sia. Edvard är ju verkligen en gourmand, måste jag säga. Och jag har uppenbarligen en hel värld att upptäcka. Mot Sia i Slöinge. Nu är vi på Sias glassfabrik. Ja, det är vi. Jag tänkte att du skulle säga nej. Nej. Men det är vi. Ja, det är vi. Och du heter Anders. Jag heter Anders och jag är produktutvecklare här på Sia Glass. Vilken otrolig titel. Ja. Betyder det att du kommer få smaker? Ja. Mina favoritsmaker är liksom chokladbollar, prinsesstårta, sour cream chips med dilldipp och parmesan. Vad är vi ja, nu? Vad... Ja, i och med att vi är på C-glass så gör vi ju all vår glass av grädde. Känn, den är här. Oh, ja. Hej! Där är den. Har någon badat här i någon gång? Nej. Nej, det borde vara ohygieniskt. Ja, lite svårt att ta sig in i den också. Ta sig in? Ja. Vi tänker att du får prova grädden direkt ifrån tanken här. Ska jag dricka grädde? Min dröm. Här har det hade varit vulgärt i min barndom. Man skulle inte slösa med grädden. Men nu är vi på bästa Sia Glass. Du tänker att det här är en shot, eller? Ja, det är bara att köra. Jag är inte laktosintolerant och det är tur. Mm. Det plumsar i mig av känslor. Svära. Väldigt gott. Väldigt gott var det. Väldigt gott. Vad tycker ni om grädde? Skriv en kommentar. Nu går vi vidare och blandar glass. Eller visa vad man gör det. Ja. Det gör vi. Ja, tack. Och nu ska vi gå in här fast det står stopp. Men jag får all access idag. Jag är VIP idag. Väldigt. Väldigt intresserad person. Här blandar vi skummjölksmullor och socker och grädden och allt det blandas in här. Är lite olika. Inte smaken? Nej. Nähe. Bara själva grundmixen. Ja, precis. Här är grundmixen. Ja, och sen kan det hända sen händer magin när vi häller i aromerna då. Anders, var är vi nu? Men nu är vi i en tankhall där vi har mogning av glassmixen som får stå här mogna, gotta te sig lite. Komma in i puberteten. Komma, exakt, växa upp. Hur lång tid tar det då? Nej, det tar några timmar. Smaksätter man här? Här smaksätter man ner i... I flytande form eller? Ja, kanske smak av vanilj eller något sånt. Vanilj känns knappt som en smak. Det känns så här, grund. Ja. Ja, eller så är det typ så här spjutspetsen på smaken. Du älskar vanilj. Ja. Jag gillar att du går i bräschen för vanilj. Ja, jag känner det. För det känns som att vi spottat lite i samhället att vanilj och så. Ja, men det gillar vi inte. Nej, det är coolt med vanilj egentligen. Det är coolt med vanilj egentligen. Vad smakar vaniljglass om man tar bort vaniljen? Det är ju
nästan vanilj kan man säga. Aha. Åt det hållet, för det är ju grädde och socker och den här sötman som egentligen finns i vanilje. Men den smaken går inte att köpa. Men vaniljen är ju liksom spjutspetsen. Ja! Nej, jag skojar. Här har vi mixen då. Den har kommit från mognestankarna. Just idag är det vit choklad. Ja, det är det. Ja, härligt. Just här. Jättevackert faktiskt. Tänkte du skulle få smaka på den innan vi fryser den. Gärna. Så. Där har vi den. Ska vi gå till ett ställe här borta där man får, ja, det man får inte vi. Bara äta hur man vill här. Nej. Inne i fabriken. Nu går vi dit till det stället. Dit. Det här är en så stor dag. Jag tackade nej till glass första dagen i ettan på lågstadiet. Tänk om min fröken hade sagt så här, här, drick den här. Den dagen är nu. Nej men det här är så otroligt gott. Du måste börja sälja det här. Kallas det här ändå glass då? Nej, glassmix. Man vet aldrig. Förlåt att jag står och slickar, men... Ja, det gör du rätt, för det är gott. Nej, men det här är så gott. Tack bästa Anders för att jag fick leva min dröm om glass som inte var så kall. Det gick att bälja i sig, det gillar jag. Upp så här. Man vill bara lägga sin mun där och sen så bara... Ja, var med. Ja. Har du gjort det på någon AV med jobbet? Lägger ni munnen här då? Nej. Det är klart ingen inte. Burka, glass. Nu är det ju glass här. Det är så vackert, va? Vi provar en. Vi tar en här direkt. Han tog en direkt. Han bara tar med sin hand. I heard they checking for me, no one checking. Och det finns bitar i. Ja, härligt. Nej, Anders. Nej. Det är så mjukt, va? Ja. Det här blev den nya favoriten. Alltså den här, ja, det var en kul tankelek. Men det var, jag var en annan person då. Det har hänt mycket med mig på den här resan. Ja. Nu behöver inte börja sälja flytande. Nej, nu blir nästan. Det här ska ni sälja. Kramas vi här lite. Tack. Ja. Alltså verkligen. Det är gott med glass. Då går vi här där. Här är de ju, kolla. Jag åker de in. In i... Det känns lite sorgligt och elakt mot dem. Hur varmt är det? Där, kallt. Där är det kallt. Kallt menar jag. Härdas till, ja, vi kan säga runt 7 kanske. Kall vinternatt på 1800-talet. Ja. Och nu då? Nu ser vi när den har varit där inne. Ja. Det gör vi. Ja. Skrämde. De överlevde frysrummet. Jajamän. När de blev frysta. Ja. Och nu så ska de tillsammans vandra vidare i livet. Nej, men gud. Ut i världen. Ja, då åker de in här. Anders glass älsklingar.
Vi pratar här. Det är så kallt. Är det 27 minus? Hey, 27 minus ungefär skulle man kunna säga. Mm. Blir du stolt när andra älskar vanilj? Ja. Blir du det? Ja. Är det så här den första människan fast den första glassen? Ja. Vanilj är liksom med allt ju, som vi snackade om lite innan. Den är liksom spjutspetsen i allting, i alla smaker. Spjutspetsen. När du är riktigt vinprovare så dricker du vin. Och så, vad det smakar vanilj, va? Ska vi ta tillbaka vanilj 2022? Ja, tycker jag. Jag tycker inte det ska finnas skam i sig. Nej. Två kulor vanilj i bägare, tack. Ja. Ska vi ta en glass i solen? Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Det här är en ny smak. Ja. Detta är en limiterad upplaga av vår båt. Oj. Är det? Oj, vad lyxbåt, ja. Eller? Lyxbåt, ja. Skål då. Skål. Vad är det för smak? Hallon och vit kola. Oj, oj, oj. Tänk den här på båten i sommar. Har du båt? Inte jag heller. Nej. Men det räcker med den här, tror jag. Har du varit med och uppfunnit denna? Inte har det. Att jag har gjort. Vad sa du? Ja, det kan man säga att jag har gjort. Prata inte med båt i mun, bästa. Vi har det. Vi får ta in en tolk här. Ja, tack för att jag fick hänga med dig. Mm. Var slitsom. Var det kul? Det var väldigt roligt. Man kan inte ställa en sån stängd fråga. Vad ska du säga då? Det kändes väldigt bra för mig faktiskt. Gjorde det? För mig med. Det gjorde det. Ja, du kände det. Han är för härlig, den där Anders. Men nu är det dags att åka till en av Sias gårdar och kolla läget med Helena som är hållbarhetschef där. Jag är uppväxt här på Berthe. Och du är en del i Sia-familjen? Ja, det är jag också. Och Berthe Gård hänger ihop med Sia Glass och Berthe Kvarn. Vad är din roll på Sia Glass? Jag är hållbarhetschef på Sia Glass och på Berthe Kvarn och här på Berthe Gård också. Då. Mm. Mm. Vi är Sveriges äldsta familjeföretag. 1569 har vi papper på att någon farfars mormors någonting till mig drev Berthe Kvarn. Gud vad häftigt. Mm. Hur jobbar ni med hållbarheten? Vi jobbar mycket tillsammans här på, med gården och kvarnen och seglas. Och här på gården så har vi ett projekt som vi kallar På väg mot fossilfri mångfaldsgård. Och där jobbar vi mot att vi ska bli helt fossilfria. Till exempel kör vi alla våra maskiner och lastbilar på HVO. Men vad är det? Alltså biodiesel. Biodiesel? Mm. Jag visste inte. Oj, herregud. Får man ta upp den? Ja, visst. Alltså gud, kan man känna så här, vi lever med ett klimathot och jobbar med hållbarhet. Kan man känna så här, bara, varför går det inte snabbare? Ja, typ. Man får tänka att man hoppar på en liten tuva framåt hela tiden i rätt riktning. Ja, men det är bra. Ja. Optimism känns ju. Ja, det måste man ha om man ska jobba med hållbarhet. Ja. Kanske skönt också att kunna. Ja. Nu har jag ju smakat Sia-glass i olika stadier och jag fick dricka grädde ur tanken också. Visst är det gott? Hur kan det vara så gott? Vad behöver en ko för att det ska bli så god grädde? Mm. Och för att de ska må bra? Man behöver ett bra stall, bra foder, näringsrikt foder, mycket vatten. Se till så de mår bra hela tiden. Massage som vissa får. Gå till de här gula borstarna och få massage lite när de känner för det. Och går snart... du dit ibland och får massage? Nej, faktiskt inte. Men jag kanske skulle testa det. Nu när vi spelar in det här så är det snart kosläpp. Ja. Sista april får de springa ut i hagen. Och hur länge är de i hagen då? Då är de ute tills hösten kommer, tills det blir blött igen så att de bara trampar sönder och inte kan gå ut mer. Nej. Och då får de komma in. Sen på sommaren då går de in och ut som de vill. Ja. Blir det för varmt då vill de gå in. De gillar inte när det är varmt. Nej, de vill chilla lite liksom. Ja. Jag vill tacka Helena för att jag fick komma. Jag fick träffa dig, jag fick träffa Anders, jag fick se glassfabriken. Och hur djuren har det, för att vi som sagt konsumerar ju mycket mjölk och grädde i Sverige. Det är bra att se var det kommer ifrån. Absolut. Och fortsätta sätta svensk produktion. Ja, det är jätteviktigt. Jag ska ju tillbaka till Edvard Blom och berätta allt vad jag har lärt mig. Ja, du hälsa honom. Ja, det ska jag göra. Tillbaka och Anders. I love you, Anders. Han står faktiskt här bakom kameran. Han har inte åkt hem än. Tillbaka till Edvard Blom i Stockholm. Hejdå. Det är dags för matmyter. Myt, kolhydrater gör att du går upp i vikt. Det finns inget särskilt med kolhydrater som leder till viktökning. Allt handlar om kaloriöverskott, det vill säga om du äter för mycket. Och det är oavsett om du äter protein, fett eller kolhydrater.
Vi behöver kolhydrater för att fungera, inte minst våra hjärnor. Men välj gärna rätt sorts kolhydrater, till exempel fullkornsvarianter av bröd, pasta och flingor och fiberrik mat som grönsaker, frukt och baljväxter. Edvard! Nej men hallå! Jag är tillbaka, jag har varit i Slöinge. Jag är med en present till dig. Ja, men tack så jag har mycket. Tappat upp grädde från en stor tank. Grädde? Oh. Nej, det är riktig vispgrädde från svenska gårdar. Åh, grädden åker verkligen rutschkana rätt ner i struphuvudet på herr Blom. Och du gurglar runt den. Inte konstigt att glassen blir god. Men du gillar vispgrädde på riktigt. Jag tycker mycket om vispgrädde. Du spelar inte teater nu. Nej, det gör jag inte. Vi pratade ju om smaken vanilj. Där du tyckte det var en intressant smak, men du gillar också spritglass. Vad smakar då vaniljglass om man tar bort vaniljen? Och det svaret var så här: grädde och socker. Så i princip söt grädde skulle det smaka. Men om du får drömma lite, vi säger att du och Sia gör en ny glassmak. Vad skulle det vara då? Jag skulle vilja ha en blandning egentligen, där man säger en sån här tresmak för vuxna. När man har rostade hasselnötter, punch och romrussin. Man skulle ju säga kunna tänka sig kaffe, punch och nötter också, så man verkligen har en jättevuxen. En jättevuxen. En jättevuxen glass. Jag tycker du tar med familjen. Ni åker till fabriken. Ja. Och så kampar ni där utanför och du pitchar in en ny smak varje dag. Tills ni får in det. Jag säger, ni vill det här. Tack för att jag fick komma. Ja, men tack för att du kom. Jättetrevligt. Tack, en stor ära att träffa dig. Detsamma. Och ha en trevlig glass sommar. Alla önskar jag också det. Jag ingen också. Sommar utan glass. Varje dag. Lyssna nu. Hej då! Hej då! Edvard Blom. Är han Sveriges främsta, alltså för att inte säga enda gourmand? Jag tror typ det. Och vilken resa. Det känns som att han och Sia Glass är som gjorda för varandra. Så fint att jag fick föra dem samman. Men nu känner jag mig lite som tredje hjulet här. Men det blev ett minne för livet. Nej, men det här är så gott.